Tjena och välkomna till en ny video. Idag står jag här själv. Liam är och tränar och jag ska faktiskt dra till Uddevalla. Det är dags för SM och jag är taggad till tusen. Ni fick tyvärr inte följa med på förra SM:et som var i Huskvarna. Men om ni följer mig på Instagram så kan ni ju se hur det gick där. Det blev i alla fall i första heatet en 11:e plats och i andra heatet en 5:e plats. Så sammanlagt ligger jag 8. Ja, vad har jag mer hunnit med? Jag körde serien Ripa förra helgen, blev 2:a av tjejerna. Eftersom att Liam inte är med så kommer faktiskt Oskar Assarvik, hoppas jag säger rätt, filma under heaten. Så tack som fasiken. I Huskvarna blev det ju ingenting eftersom att Liam inte kunde följa med där. Och Oskar hade tyvärr inte möjlighet. Men nu blir det en riktig racevlog, så att nu tycker jag att vi kör! Är du taggad? Alltid taggad! Snyggt! Hur var? Hur var? Okej, då har vi kommit fram. Vi har satt upp tälten och nu är jag redo för att gå en liten trackwalk. Checka banan. De håller på att preppa den för att det har varit en tävling här idag. Så nej, men vi går ut och kollar helt enkelt. Yes, då har jag gått banan. Vad tyckte ni om banan? Lite spår, lite hård, men... Oj, det blev fint. Det blev fint. Nu går vi och anmäler och anmälaren stänger om 5 minuter. Ja. Här sitter jag, håller på och tar på mig knäskydden. Ska ut på en liten löptur sen efter det. Sen är det dags för träning och tidskval helt enkelt. Det är sol ute så det blir nog en riktigt härlig dag. Så hoppas vi att banan också blir fin, spårig, inte allt för hal. Så blir det grymt. Så, då var träningen och tidskvalet kört. Inte jättenöjd. Inte riktigt bra flit. Men jag tänker att vi laddar om inför heatet. Det var ganska tajt mellan tiderna. Ja? Har du någonting att säga? Ja. Tycker du det gick bra? Ja. Men så nu ska jag inte köra från som typ 3,5 timme kanske. Så jag funderar på om jag ska gå och lägga mig. Nej, men typ alltså. Kanske ut och kolla lite. Banan var ju helt slät nu när vi körde så att det lär ju bli lite mer spår till heatet. Så vi ser vad jag gör innan heatet så ses vi. Ja. Jag är så jävla med så jag vågar fan inte hoppa detta hoppet.
Men ja. Vi får kolla nu hur de gör till det här. Så du vet hur du ska göra. Vilka måste ligga från dem? Jag vet inte. Vilket kan vara bäst? Jag vill swipa alltså. Vilken snygg vattning eller? Fyfan, han går helt loco. Okej, andra, eller första hit är kört. Jag snackade innan jag skulle ut, men ja, det blev lite bråttom. Så ja, men första hitet är jag absolut verkligen inte alls nöjd med. Nej, det gick bara inte som jag hade tänkt och ja, jag kom ganska långt bak från början och sen så blev skvätt hela tiden, för de hade vattnat ganska mycket. Så mot slutet, kanske typ 4 varv kvar, så körde jag ganska mycket med glasögon på. Men sen när bara var, jag kunde inte dra på 3 varv. Sen typ de 2 sista varven så gick det liksom inte att se mer. Så jag var tvungen att ta av dem. Men det blev bara värre då, för då kunde jag verkligen inte se. Men era förklaringar, jag körde fan inte bra. Så jag tappade några placeringar på det. De jag hade kört om. Men nu laddar vi om. Tindra, kom igen. Vi kör en Huskvarna i repris. Så, då var sista hitet kört. Jävla pissestart. Jag var nog absolut sist ut. Jag fick någon jävla sladd. Men, så är det. Jag körde upp mig till 13:e i alla fall. Så jag är fan inte nöjd. Men jag tog med mig 2 poäng. Nej, skittråkigt. Men det är så det är. Det är bara till att ladda om till nästa tävling. I alla fall, om man kollar på tiderna, för att jag la bakom en norsk jättelänge. Typ säkert 5 varv, säkert 4 kanske. Jag kom aldrig om henne liksom, men sen, sen när jag kom om henne, typ sista, näst sista varvet, så var jag kapp de andra direkt. Satte liksom mitt snabbaste varv, sista varvet. För jag hade fritt.
Men det var så störigt för när man inte kommer om. Alltså. Men jag tar med mig ändå en erfarenhet. Och jag vet att jag har mer i mig. Det kom bara inte riktigt fram denna helgen. Mer än när det är för sent mot slutet. Men nu tänker vi inte på det. Nu tänker vi framåt. Och så laddar vi om till nästa tävling. Nästa tävling blir ju DM i Vänge. Så där får ni säkert följa med. Och där ska ju Liam även tävla. Så då blir det en riktig racevlogg med oss båda som vanligt. Så det ser vi fram emot. Broke my heart and I fell apart. You waste